pressträffen. Welcome. We take it in English. Start with Jeremy Colliton. Yeah, I think it was a fast game. They did a real good job. They scored no chances. I'm not unhappy with our effort. I thought we played hard, and I thought we skated well, and we created some chances. I thought we had a couple guys had off nights. We made some mistakes at bad times, you know, early, and then we got back in the game, and then we made a couple more mistakes, and they ended up in the back of our net. But all you can do is keep playing, and I thought for the most part we played hard the whole way. We just couldn't finish, couldn't create enough, maybe couldn't find rebounds in front, couldn't get pucks through as much as we would have liked. But you know, they did a good job against us. I thought they moved the puck real well. They countered real well. They created odd man rushes. You know, we'd have some zone time, and they'd come the other way, and then they finished. So credit to them. And we didn't think it was going to be easy coming in here, and it wasn't. And we couldn't find a way. We needed a better start. And I think obviously to give a couple up early was not ideal, and then it's uphill. So that's the way it is. Okay. Thank you. Magnus? På svenska eller engelska? Folk på svenska. Folk på svenska? Swedish, yes. Du förstår vad det är. Ja. Nej, men vi var ju fulla revanschlust såklart efter vår prestation i Asplöven som inte var bra. Då. Och jag känner på mig att vi nog skulle vara bra idag, men att för den skull veta att man vill när man säger det går inte här. Jag visste att vi skulle vara bra idag, för Mora är ett bra lag, de leder allsvenskan, är ett lag som kan vara i toppen, och då måste man ju vara på sitt absoluta max för att ha chans att få poäng, och det tycker jag vi har idag. Vi ursäktar inte vinna 5-1, liksom. Det visar ju matchen också. Men Mora är bra puckspelare, spelar bra hockey, och det gäller att vi var på hela tiden. Så att, men vi ville ju mer, tyckte jag också. Jag tyckte också att vi åkte mer skridsk, och Mora spelade mer, men vi ville mer och hade bra fart då. Och, vi såg ju hungern och sulten liksom för att bounsa tillbaka efter det sista, och det lyckas ju bra då, så att man är väldigt glad för den här segern. Så matchen, vi gick ut i bra tempo, vi ville sätta press här hemma, bra och fart då. Och när vi då får målen då, som man får då, om man nu får dem när man lägger den press, då växer man av det. Spela enkelt, backarna, spela rak hockey, inga tvärpassningar som vi måste göra, eller man måste göra i dagens hockey då. Så jag tyckte vi var lite snabbare och kvickare, och Mora hade mycket puck, men det visste vi också om. Det har vi nästan i varje match. Så det är hög karaktär till alla i laget idag. Tack så länge. Frågor? Questions? Nej, ni värderar lägena bra redan från start, som det känns. Vi var ju tvungna där, för att det gjorde vi även Asplöven första 10 minuter, så sätter en jäkla press på dem. Men det är att värdera när man gör det. Får man utdelning är det bra. Får du inte utdelning, så helt plötsligt vänder det spel, så är det under med 1-0 och sedan till 2-0. Och då blir det fel. Och jag sa, vi måste, våra bedömningar när vi går fram, när man lägger puckar djup, när man håller i puck, när man spelar hem för att lugna ner, det måste vara mycket bättre än Asplöven med en match mot Sundsvall. Och idag var det bra då. Vi vårdade pucken mycket idag också. Så. Rutus avstängning gör ju att du har fått möblera om lite grann. Och ja. Det är också intressant att se. Det verkar funka. Ja, vi ser det när vi lyfter upp de två, Forslund och Johansson, upp i stort sett. Ja. Ja, men för topp 3-5 där, de går in och spelar hockey som de aldrig gjort förr. Och då är både Joakim Höger också ute då, så det är bra konkurrens. Det är bra med konkurrens, det ska bara vara sund, och just nu är det en sund konkurrens, och det är viktigt. Målvaktssidan, samma känslor där? Ja, Johannes har ju varit bra, det var en mindre bra match i Asplöven som laget då, så vi tar inte Johannes bara för den matchen. Det var plan att Viktor skulle stå då, för Ragnarvall har varit väldigt bra på försäsongen. Startade hästen och hade också som laget där en mindre bra start. Och sen har Johannes kommit in och haft momentum. Men det var valet av Viktor var bestämt på förväg. Och
han har gjort det bra förr och gjorde det bra idag, så att jag är inte överraskad, men det är bra att man får rädda de första puckarna då också som mål. Tack. Fler frågor? Vi är nöjda så? Okej. Tack. Bra. Yeah, you bet.